kom til. Tak. Det tak for det. Hvor er det? Det er bra. Velkommen. Det er det, tak. Det er bra. Ja, det er bra. Følg med. Hej, Andreas. Velkommen til. Tak. Jeg hedder Kim. Tak. Til lidt. Ja. Carl Johan, velkommen til FC København. Eller skulle vi bare sige Kalle Jonsson, ny keeper her. Du har netop overstået din første træning. Hvordan var det? Jo, men det var virkelig godt at komme i gang. Jeg har ikke rørt en bold nu på et tag, så selvfølgelig var det fint. Og godt at træffe alle holdkammerater og Steffen og allting rundt omkring, så det er en rigtig god følelse. Og dit indtryk af klubben her, dine nye lagkompiser, dine nye holdkammerater? Nej, men jättebra som sagt. Jättetrevliga. Det underlättar ju också att vi har Sotte och Pierre också här och Antonsson. Och jag känner en hel del spelare sen innan när jag var här i Randers också. Så, eller känner, jag känner ju till dem. Men, så det verkar som att det är riktigt gott håll och lätt att komma till. Vad blir det för en tid nu här, den första tid i en ny klubb för dig? Nej, men såklart komma igång med träningen och få rätt på allting med kommunikation och med försvaret och den hel del nya spelare också i hållet. Så det är mycket nytt, men det kan jag le och jag behöver en ny utmaning här, så detta känns väldigt bra. Ja, som du tidligere også har snakket om, fortid i Randers, folk husker dig måske derfra, nogle gode kampe mod FC København ikke mindst, så har du været i fransk fodbold de seneste år her nu. Hvad er det for en keeper, som folk inde i Telia Parken kan glæde sig til at se i aktion for løverne? Nej, men det er vel lidt det samme sen Randers-tiden. Altså, det er vel med, at jeg har udviklet mange af mine sider, men gillar at gå ud på höga bollar och inlägg, snackar mycket och håller en hög position, gillar spela med fötterna. Så ganska flexibel målvakt med, ja, jag är väl ändå hyfsad på det mesta, tror jag i alla fall. Och selvom du säkert är ydmyg, vad är så din största styrka, hvis du själv ska säga det? Nej, men spelet med fötterna har alltid varit min främsta del i alla fall. Och höjdspelet också, eller plocka många bollar och hjälpa försvaret i när det kommer till inlägg och sånt, tror jag är mina starka sidor. Och du har skrivit kontrakt med FC København i 4 år. Vad var det där tilltrakter? Vad är det för en attraktion för dig du ser i København? Nej, men såklart att det är en av Skandinaviens största klubbar. Och det är många grejer som spelar in. Det är nära till mitt hem, till familj och allting. Och som sagt, det är en stor klubb och jag vill vara med och slåss om titlar, vilket FCK är med om varje säsong, och försöka på Europaspel också såklart. Så det var många grejer som spelade in och det känns väldigt bra. Och du ska så pröva att ta duellen upp med ännu en ny keeper. Vi har fått en norsk, Sten Grytebust. Hvordan ser du fram till den duell? Ja, men det är klart det blir spännande. Vill komma igång med träningen såklart och gå in i kampen med honom och se vem som tar första platsen. Men såklart att han har varit en liten tid innan mig nu, så jag måste komma igång i träning och sådär. Men det ska bli spännande och vi ska hjälpa varandra och hjälpa laget fram till några fina resultat, hoppas jag. Och hvornår ska folk förvänta sig dig i 100% toppform? Nej, men förhoppningsvis om några veckor eller någonting. Förhoppningsvis så är jag träningsklar i alla fall. Sen så behöver jag väl lite kamper och sånt och för att hitta timing och sånt också. För att spela ett kamp på ett tag nu. Så, men förhoppningsvis så träna på några veckors tid så blir det nog bra. Och du har prövat att spela i Telia Parken tidigare för Randers. Hvordan blir det att spela för de hvide, tror du? Nej, men det kommer att bli helt fantastiskt såklart. Det är alltid mäktigt, eller det var alltid mäktigt att komma hit med Randers. Så det kommer att vara väldigt kul att gå ut framför våra fans nu. Vad gläder du dig allra mest lige nu? Nej, det kommer igång ännu mer med fotbollsträningen och det kittlar fortfarande i mina fingrar nu efter denna träningen, så jag längtar redan tills imorgon. Välkommen till Inoga. Tack.